Vilken kurs är det? 023, va? Har vi bloggat något i den här kursen överhuvudtaget? Snart kan jag svara på det. Jag vet faktiskt inte. Det kanske vi har än, va? Ja, jag skulle tro att vi har gjort det första veckan. Vi pratade om Code Grade. Och nu är vi igång i full fart. Och det börjar snabbt här bli dags för lite inlämning av assignment 1, va? Och då pratar vi 02.10. Då är det fredag idag. 8.09. Det är på måndag. Klockan 12. Så ska den här assignment 1 vara inlämnad. Och det har lämnats in. Vi har ju en extra uppgift där att man kan göra lite bokningar och grejer. Jaha. Den texten dyker ju helst gärna upp efter rekommendationerna. Jaha, så fick du ta bort ett dollartecken då. Ja, precis. Så att ni som har gjort det där, ni kan ju testa och gå in i CodeGrade igen. Så ska det vara åtgärdat nu då, så att även... Om jag har text efter de här rekommendationerna så kommer det att gå igenom där så att ni inte får fel på det. Vi borde ha ett andra upprop. Eller ja, en aktivitetskontroll. Aktivitetskontroll. Vi kommer väl att... Det har vi ju också. Vi har talat om det muntligen, vad det handlar om egentligen. Det är ju helt enkelt att ni ska ha gjort en commit i något av era repon på GitLab. Har ni gjort det, som tillhör kursen, ja. Ja, som tillhör kursen, ska vi säga. Ja. Har ni gjort det så är ni ju helt safe. Har ni inte gjort det så kan man ju fråga sig varför ni inte har gjort det. Ja, då är man ju inte aktiv på kursen i vår mening. Nej, och då kommer man att bli avregistrerad från kursen. Och så får man höra av sig sen i så fall. Nu har inte jag gjort någon check idag, för jag har inte hunnit med, men jag tror jag gjorde en igår, och då var det 10 av de som är registrerade på kursen eller omregistrerade på kursen som inte har svarat på aktivitetskontrollen. Ja. Så räkna med att... Så alltså, många av er har ju såklart gjort det. Du har pratat om, vad har du pratat om här? Du har pratat om webbarkitekturer, men du hann inte så långt för det var föreläsning efter dig, eller vad? Ja, du brukar ju vilja dra över en timme eller två. Ja, det har nog fasen tagit en gång, för jag har precis avslutat en inspelning av det demot, och jag vet inte hur lång tid det tog faktiskt. Det kändes som en och en halv timme. Ja, det kanske det blev i slutet. Jag får se, jag kanske klipper ner det. Men man kan titta på det i dubbelhastighet kanske. Ja. Men ni har ju inspelningen här från föreläsningen, och sen finns det ju här nere demo. Jag antar att det är det där demot du har spelat in igen, fast på svenska då, misstänker jag. Ja, precis. Och kanske lite vinklat gentemot hur vi gör saker och ting i år. För vi har Eller den här kursomgången. Ja, för det var ju inte så. Det här spelade vi in i höstas. Men vi har redan sedan dess funderat om och ändrat om lite, så att strukturen ser lite annorlunda ut. Det borde inte vara några jättegrejer. Det är inga jättegrejer, men det är alltså sånt där små finputseri som gör förhoppningsvis att det blir lite enklare att hänga med och förstå i slutändan. Ja. Och då menar jag inte i slutändan på kursen, utan kanske i slutändan på utbildningen till och med. Precis. Men då kan jag tänka mig att det kommer stå Recording English HT19 här och Recording Swedish. Ja, någon gång under helgen kommer det att hända. Och när det har hänt så kan du väl med fördel titta på den svenska varianten. Ja, förhoppningsvis. Ja. Du ska fortsätta här nästa vecka, misstänker jag, och prata om persistent data, eller? Ja, enligt planerna så ser det ut så. Så kommer det ju definitivt att bli, ja. Och då blandar vi in lite databaser och sådana här grejer med. Just det. Då ska vi bara se här hur vi ligger till här i schemat. Då är det vecka 6 nu, vecka 7. Kör du föreläsning där jag persistent data. Ja, på det på onsdag. Ja, det står så. Jag ser det. Veckan efter på tisdag så ska vi prata authentication, authorization. Access control, som vi sammanfattar. Precis. Kanske blir du med. Ja, eller vi. Vi får se. Ja, vi får se. Det kommer bli i alla fall.
Sen veckan efter det, jag vill bara gå igenom lite här så vi vet, vi har inte hunnit göra detta nämligen. Så att, och det var faktiskt det vloggarna var tänkta om från början, att vi skulle synka oss i vloggarna, så att nu gör vi det live. Mm. Där kommer en lecture som heter Web Security på måndagen där, den 24, den misstänker jag att jag kommer hålla. Sen kör vi en peer instruction inför examinationen här. Och det där borde vara examinationsuppgift 2. Som får deadline den 26 andra. Ja. Mm. Så det är lite, det är 2 veckor på er där ungefär. Och jobba med den. Om ni lämnar in här på måndag nu då. Det är bra. Men det är, alltså i ärlighetens namn kan man säga så här. Okej, kan tyckas mastigt och mycket att göra och sånt här. Men det följer man så att säga mallen som jag använder mig av på föreläsningarna. Och framförallt i de här demoexemplen som är i anslutning till föreläsningarna och såklart övningsuppgifterna också, så är det same slightly different. Ja. Och det här handlar ju om att bygga en CRUD-applikation och det är ju det du gör i de här demorna egentligen. Yep. Så att det ska inte vara allt för blodigt det här, såklart. Nej, alltså har man gjort övningsuppgifterna inför för examinationsuppgift 2 så är väl inga som helst bekymmer skulle jag vilja säga. Nej. Vi har nog inte kopplat detta helt 100% till CodeGrade ännu. Så jag vågar inte svara på. Vi får väl se lite vilka möjligheter vi har att testa saker och ting. Ja, den är lite svårare den här. Vi kan ju i alla fall testa att den svarar på vissa. Ja, jag hade hoppats att jag skulle kunna hinna sätta mig in i ett något verktyg som vi skulle kunna använda för att analysera webbsidor på ett enkelt sätt. Mm. Och som CodeRay skulle kunna använda sig av då. Så, men vi, ja. Annars har det väl varit, det är klart att det är CodeGrade, vi testar ju det nu. Det har varit några små grejer där. Jag har fått lite grejer kring JSDoc också, att det inte riktigt kickar in. Jag har väl fått samma erfarenheter faktiskt. Men även om det är som så att JSDoc säger att allt är bra och ni inte har kommenterat era funktioner och metoder, så är det inte bra. Nej. Kraven är de som gäller, inte vad verktyget säger. Precis, så ni ska kommentera era metoder och era funktioner. Och varför det inte riktigt kickar in i alla fall måste vi undersöka. Men det kommer vi att titta på så fort vi hinner med det där då, tanken. De här vloggarna, kanske det blir inte så mycket att säga nu. Nej, det blir väl lite mer kan jag misstänka efter en examination och uppföljningen lite av det och erfarenheterna från CodeGrade där. Det blir jättespännande här. Mm. Det rullar ju på. Ni är ju lite mer rutinerade nu och har kommit in i liksom lunken sådär. Misstänker att det här med GitLab har inte jag hört att det har ställt till speciellt mycket, utan det verkar som att ni har kommit igång med det också. Ja. Det enda som har ställt till, det är ju för mig, höll jag på att säga, alla mina skript gentemot GitHub. Ja, precis. Det får lite att göra. Ja. Men ni får jobba på, ni får lycka till. Om ni inte är klara med den här applikationen nu, så se till att lämna in den i tid. Vänta inte till precis innan deadline, eftersom när det stänger så stänger det på CodeGrade, så att ni har lite tid på er. Ja. Det står någonting om veget, va? Man ska lämna in saker och ting. Det kanske måste bli. Nej, nu har inte jag hunnit titta på det, Johan. Nej. Annat än att jag vet att det finns de som sitter och kör på Windows-plattformen som har problem med veget. Och då är det ju här under release. Deadline och... Oj, den har fått en konstig formatering också. Ja, men det är bara... Så ser det ut här. Ja. För att göra en release så ska ni lägga in en fil som heter release.md och den ska läggas till i ert repositorie. Den filen ska utgå från en mall och ni hittar ju den här mallen. Om ni tar den här URL:en som står här och inte använder veget, ska jag bara visa hur det ser ut. Så är det ingenting annat än en MD-fil där det står lite information om att, och ni ska kryssa i de här rutorna så ni faktiskt talar om att det är jag som har gjort det här och så vidare och så vidare. Och så ska ni skriva den här assignment reporten här nere och fylla i den. Det är det ni ska göra. Och för att få in den här filen i ett repositorie så är det väldigt, väldigt smidigt att använda just det här kommandot veget som hämtar den här datan och skapar upp den här filen i den katalogen ni befinner er i.
det här ska inte vara några problem att köra om ni är i en bash-terminal. Eller? Mm. Ja, nu har inte jag verifierat det. Nej, men det bör vara som så även på Windows. Ska du testa det? Det bör vara som så att även när ni sitter på Windows, om ni öppnar Git Bash-terminalen, gå till den rotkatalogen på ert repositorium och så kör ni det här kommandot, så kommer de hämta ner den här MD-filen och sen kan ni gå in och editera den då. Däremot kör ni det här i PowerShell så kanske det inte går lika bra. Nej, för det VG:et är mappat gentemot ett annat kommando där och det fungerar inte riktigt på samma sätt. Då får man slänga på lite växlar och sådana där saker, men det ska vi inte gå in på. Nej. Utan kör den i Git-bashen så bör det fungera. Mats letar febrilt här efter Git-bashen bara. Ja, jag har några att välja på. Ja. Det kan ju stå i vilken katalog som helst egentligen. Kan inte lämna över till den. Nej, command not found. Den är inte installerad där ens. Då gör vi så här, Johan. Liten side note. Ja. Kan du inte göra som så att du går tillbaka till den fliken som du var där vi såg innehållet i den? För okej, man kan ju bara kopiera det här och alltså, klistra in det, men ta bort det där med raw master release MD. Och sen kan du väl ta och klicka på release-filen där, va? Och sen är det ju bara ladda ner den där. Ja. Problemet det är ju den absolut en lika enkel grej. Och så laddar ni ner den där filen bara rakt in där ni ska ha den. Ja, då kommer den ner precis som den ska se ut där. Ja. Och den måste vara med, den här filen, för annars så räknas det inte som en komplett inlämning. Nej. Så det är viktigt, alltså det där VG:et, det är bara ett smidigt sätt att få dit den om man har stöd för VG:et då, vilket jag trodde att det fanns. Men då gör det inte det. Jag kanske till och med skriver om så att man kör den här. Och sen så vet ni andra som att man kan använda VG:et numera. Mm. Jag för mig att jag har det på någon övningsuppgift. Jag för mig att jag har kört det kommandot. Ja, jag också känner igen det här. Ja. Mm. Jo, men det används ju övningsuppgifterna. Ja. För då är Rotten Tomatoes grejer. Visst, då kan inte det fungera heller. Nej, men jag vet att jag har suttit och gjort det där. Men jag har ju några terminaler. Är det därför det är en massa flaggor med det? Ja. Det märker vi. Ha, nej, men gör en release, glöm inte det. Gör den i tid så att ni inte kommer i tidsnöd där mot slutet. Den här uppgift 1 kommer ju vara av den där karaktären givetvis. Att lämna ni inte in i tid, ja, ni kommer att kunna lämna in egentligen när som efter deadline också. Men det är bara att ni kommer liksom inte komma med i den första rättningsomgången. Det är väl det vi kan säga. Fråga angående det här med, jag vet att du nämnde lite här runt kring plagiatkontrollen. Är det någonting som våra kära studenter får ta del av också, eller? Eller bara du och jag som kan se resultatet av det? Jag tror bara vi ser resultatet av det. Mm. Jag körde en plagiatkontroll på det som var inlämnat hittills. Så det var du och jag som kolliderade för att vi hade gjort samma inlämning. Ja. Så att, det var inte så konstigt. Men nu har vi inte laddat upp föregående års heller. Nej, men det ska vi göra. Ja, precis. Så vi tar med alla lösningar som överhuvudtaget har funnits på den här kursen någonsin. Mm. Ja, så får vi se vad vi hittar. Men jag tror inte vi ska hitta något. Nej. Hoppas jag inte i alla fall. Hörde ni? Ha en trevlig helg. Vi ses nästa vecka med handledning som vanligt också där. Vi ses ju kanske inte så mycket på handledning som ni har märkt. Jag och Mats håller oss lite. Vi har två andra kurser också. Väldigt mycket att göra just den här perioden. Så vi har lämnat över handledning till handledarna. Och så får de höra av sig till oss när det är något som de kör fast på i sin tur. Så vi har fått det delegerade lite på det sättet. Mm. Men vi ses säkert på ett eller annat sätt ändå. Så ha en trevlig helg. Hej då. Hej.